poäng. Jag kan poäng. Tiga poäng. Lägga bort det här nu. En tjej att du skulle förtälja om till ferien. Det går det hot tjej. Kväll. Alla. Ta upp en blöd brill. Nej. Säkert. Han har fått alarm. Det kan man gott. Jag tror att det är vart. Alarmet kostar dig. Så säger hon, okej, när så regnar det inte. Så regnar det inte. Det är överhållt tjejer. Jag spurgade henne om hon inte dryppade händerna. Hon säger nej. Hon säger nej, men så regnar det inte. Så det var fred, heter du. Så jag har lagt min nös i henne. Vad händer det här? Ja. Jag känner inte vad jag sa.